God morgon älsklingar. Jag vill inte börja den här vloggen med att klaga, men jag har haft en fruktansvärd natt. Alltså fruktansvärd natt. Alltså jag har faktiskt haft två fruktansvärda nätter. Jag kan berätta om det medan jag lagar lite mat. Eller jag ska göra frukost, så jag ställer er här så kan jag berätta om det. Jag har fortfarande inte köpt ett stativ, så jag får liksom låna en sån här, eller låna, jag får bygga liksom en provisorisk grej här. Ja, så här va, hörni. Jag måste berätta vad som hände mig i förrgår. Alltså jag har haft två fruktansvärda nätter, så jag är helt slut om jag ska vara ärlig. Men igår så sov jag borta. Och jag brukar liksom inte typ så här, alltså sova borta så mycket. När jag väl gör det kan jag få lite så här stress, så jag gör det inte så ofta liksom, så blir jag typ stressig upp. Gud, ska jag sova borta? Typ så här, tycker det är lite jobbigt ibland. Men så sov jag borta hos en vän. Alltså grejen är att jag har aldrig haft en sömnparalys, aldrig. Men jag har haft vänner som har haft det, och de har liksom förklarat för mig vad det är. Så när jag sover där så vaknar jag, tror jag. Alltså jag är ju medvetande på natten, typ så här, vi kanske, ja, jag vet inte ens vad klockan var, men det var verkligen så här mitt i natten. För Bailey sov med mig också, och hon skäller ju, alltså fort hon hör någonting så skäller hon. Det är ju jättejobbigt ibland när hon vill sova och hon liksom skäller. Men på ett sätt är det ju superbra, för hon verkligen alarmar ju om hon hör någonting eller om det kommer någon. Så jag var super safe, typ så här, om någonting skulle hända så typ så här ligger hon och sover med mig. Jag sov alltså i ett eget rum. Och det här var liksom en våning upp. Och då när jag sover där så vaknar jag upp, tror jag, men jag är inte vaken. Eller jag är ju vaken, jag vet inte, det var jättekonstigt, aldrig var någon liknande. Jag vaknar upp i alla fall av att jag hör att det är som att någon släpar någonting på golvet. Typ släpar någonting tungt, typ så här en jacka eller ett par tyngre jeans. Alltså såhär, något tungt är någon som släpas här på golvet, bara långsamt. Och jag bara, vad fan är det som släpas på golvet? Är någon där nere som typ städar, tänkte jag så här. Jag bara, nej men gud vad läskigt, typ såhär. Sen blev jag typ intalad mig själv, nej men drömmer jag nu eller är jag vaken? Jag bara, hade det varit någon där och släpat någonting så hade Bailey reagerat liksom. Så jag bara, nej men det är ingenting. Och jag bara, jag somnar om liksom. Men så hör jag det här släpande ljudet. Men så hör jag det här ljudet då, hur det fortsätter. Och nu ska vi se här. Vänta, fan, vi fick sms mitt i den här viktiga historien. Den här viktiga grejen, jag måste bara svara. Okej. Ja, nej men i alla fall, så jag fortsätter höra det här ljudet. Och jag tänker så här, men är det Bailey som typ andas konstigt? Så här, vad fan är det som låter? För jag var liksom helt stensäker på att det var någon som lät. Så jag börjar liksom här bli lite rädd och liksom få lite så här, börjar svettas. Jag känner liksom, fan jag är svettig, jag är fan rädd typ. Och sen så hör jag trappsteg. Alltså det är någon som går upp för trappen. Och jag bara, ja men det är ju någon i huset. Men det kan ju inte vara någon i huset, för då är det Bailey själv. Men varför hör jag det här liksom? Och jag bara, har jag typ en sömnparalys? Alltså jag kommer ihåg att jag pratade med mig själv. Men om jag låg så här liksom, huvudkudden här på armen, så låg jag liksom handen här. Och så var min hand liksom så här, den var liksom krusad så. Jättetyp som så här att jag var en exorcism grej. Alltså skit och vidrigt. Men jag ligger där med min hand och jag så här ser min hand och jag var så här, men om jag kan röra handen så är jag ju inte i en sömnparalys, för då kan man inte röra sig. Så jag rör handen så här och så här boom, och jag så här, ja men nu är jag vaken. Herregud, nu är det lugnt liksom så här. Men jag vet inte om jag var vaken. Sen somnar jag om igen. Eller var det nu än är, om jag fortfarande drömmer eller är i den här paralysen. Jag vet inte. Och då i den här paralysen så hör jag stegen fortfarande. Jag hör att det släpas någonting. Och sen tänker jag i mitt huvud. Jag bara, jaha, men nu får jag väl bara förbereda mig att nu kommer den här mannen som alla pratar om komma med hatten. Den här mörka liksom skepnaden. Kommer ju komma stormandes in här nu och typ skrämma mig. Och jag typ skrattar lite åt det i sömnen. Jag var så här, herregud, fast jag var ju liksom rädd. Men jag var ändå typ så här, tyckte att det var komiskt. Jag bara, så jag typ var så medveten även fast jag var rädd. Och sen ser jag min hand så där igen. Och då gör jag så här, tjush, med handen igen. Och då slås dörren upp. Och jag bara vaknar till så här. Som liksom puff, bara så här. Och alltså det här är så sjukt. Alltså jag har aldrig varit med om någonting liknande. Alltså jag har ändå så här väldigt verkliga drömmar. Det kommer till idag, för det hade jag i natt då. Jag har väldigt verkliga drömmar. Men det här liksom har jag aldrig varit med om. På något sätt, så jag vet inte om det här är en sömnparalys. Eller är det? Alltså jag vet inte, hur det var så konstigt. Det var så konstigt, alla de liknande. Sen i alla fall, i går, var det alltså dagen efter det här hände då. Så var jag lite såhär, fan, för Nicky han hade borta match. Så då kommer han hem sent på natten.
Så han skulle nog komma hem kanske ett eller något där. Jag skulle gå och lägga mig själv. Och jag har ju Bailey med mig. Och liksom, jag är så trygg när jag sover med Bailey. För som sagt, hon... Oj. Hon... hör allt och hon skäller på allt. Och alltså det är ju jättejobbigt ibland att ens hund liksom skäller mitt i natten. Men jag tycker att det är jätteskönt också. För att det känns så tryggt att hon har verkligen koll på om det kommer någon liksom. Kanske att ni hör mig förresten med fläkten här. Ja, men i alla fall. Men jag går och lägger mig. Drömmer att Nick gjorde samma sak som mitt ex gjorde. Att jag liksom var med om den här grejen igen. Fast det var Nick. Och liksom vaknar av... Att han väcker mig för att jag ligger och gråter. Så jag, vänta, nu bränner det. Nu brinner. Oj, vänta, fan för morgon, vänta. Oj. Ja, oj. Oj, vad varmt det blev. Oj. Så jag vaknar att han typ ligger och skakar mig. Och bara, baby, typ såhär, are you okay? Typ, och jag bara låg där och bara, alltså panikgrät. Alltså jag grät så mycket för jag trodde verkligen det här var på riktigt. Så jag vaknar och det här var typ klockan 5:30 på morgonen. Så först kom han hem vid typ, jag vet inte vad klockan var, 1-2 kanske. Och då skällde ju Bailey såklart, så då väcktes jag. Och då var jag vaken kanske en halvtimme för att ja, jag ropade med han lite. Så somnade jag om, hade den här drömmen, vaknade upp i panik. Och då var klockan typ, jag tror det var 5:15. Och så där kunde inte jag somna om. Så jag kollade mig i vardagsrummet och kollade på den här dokumentären Britney vs Spears. Jätteintressant, ni alla måste kolla på den. Det är helt sinnessjukt vad som har hänt och vad hennes pappa har gjort mot henne. Alltså han förtjänar ju all skit och karma i världen som det finns. Ja, men skitsamma. Men jag la mig där och kollade på det i alla fall och var liksom helt förstörd. Alltså så jag bara, alltså hade typ panik över det. Så nu är jag lite trött. Det var det här jag ville berätta, att jag börjar vloggen med att säga att jag är lite trött. För att jag har haft två lite jobbiga nätter när det kommer till sömn och drömmar, hörni. Jajamän. Det här ser inte gott ut. Men idag är det fredag. Jag ska göra lite grejer idag. Jag har lite möten och sånt där viktigt. Men sen ska jag också åka och köpa lakan. Lite grejer till vårt hem. Och sen ska vi åka och hälsa på våra valp. Alltså det är en halv vecka kvar. Eller ja, 5 dagar. Vi får hämta hem han på onsdag. Så nu idag är fredag. Vi ska åka dit och hälsa på han idag. Alltså jag längtar verkligen så mycket. Det är typ det enda liksom som mitt liv. Inte det enda. Eller jo, faktiskt typ det enda som jag verkligen alltså längtar till. Alltså det är sällan jag längtar efter någonting. Men det här längtar jag verkligen till. Och jag är så taggad. Sen tror jag typ att jag romantiserar den här valptiden jättemycket. För att jag vet ju själv när jag hade bil. Jag håller på att gå sönder liksom. Det är jättejobbigt att ha en valp. Det är ju fan som ett barn. Men det är också typ det mysigaste som finns. Så jag är redo. Jag ska liksom kavla upp ärmarna och förbereda mig för den här kommande... De här kommande jobbiga månaderna som jag har framför mig. Men det kommer vara det. Bara ända lite minut av frustration. Men jag var taggad. Alltså det här lätandet. Det låter ju inte smaskigt alltså. Och jag kan säga så här. Det ser inte smaskigt ut heller. Men jävlar vad mätt man blir av det här. Och jag gillar det. Nu ska det ätas. Jag ville bara visa den här jättefina sängen som jag har fått hem till den nya hunden. Och jättefina leksaker. Alltså kolla på det här. Så jag tror att han verkligen kommer älska det här. Så himla fin. Och jag fick en likadan till Bailey också. Så att de ska matcha lite. 10 grader där ute. Det spöregnar. Jag och Elin. Min koordinator. Det är så jävla jobbigt. Från och med nu så kommer jag säga Elin till Elin och Woody till Woody. Fast jag kallar inte Elin Woody för Woody. Så det blir jättekonstigt att säga Woody. Men Elin Steiner får jag säga till Elin. Och sen Elin Woody till Elin då, I guess. Men Elin är jag med varje dag som jobbar med mig nu. Eller nu, hon har gjort det i typ ett år. Det är ett snabbt har gått. Men jag ska gå och hämta henne nu. Och vi ska åka och träna. Kameran kommer definitivt smälla iväg. Nu när jag kör så jag ska lägga bort den. Men... fy fan vilket väder det är. Alltså jag gillar ju regn egentligen. Men nu har det regnat lite för länge. Så jag vill jättegärna bli av med det här regnet. Och speciellt nu när vi skaffar valpen. För vi måste gå ut med den så ofta liksom. Och få den rumsren. Och då om det regnar hela tiden så kommer man stå där och bara. Jag måste köpa ett paraply. Jag måste införskaffa ett paraply. Jag äger inte ens ett paraply. Men nu ska vi till gymmet så see ya there. Thank you.
Hello gymmet. Vi kommer köra ben och röv idag och sen springa på de här, köra lite intervaller. Och det är för att jag har gjort sprutat in plasma i min arm, så jag har skitont i min arm. Men idag är det faktiskt bättre, jag gjorde det för typ 3 dagar sedan. Så då är det bättre, men jag får inte träna armen än, tror jag. Så därför kör vi ben och röv. Alltså riktig bodybuild. Slår igång ben. You know I drip different, this is 7 seas. I deal with life different, make that limit squeeze. Went off for my style and identity. Better bounce back and get the cheddar cheese. Första gången jag har en sån här väst. Nu är man på gymmet. Ja. Nu är det raka vägen och jag utfallsstil. I guess that's why they envy me. On track, now we going way up. Elin, nej men det ser ut som en penis. Du dippar. Only friendly me and friends, we don't get along. I put that on my name, that I put them on. I put myself on stage as they sing along. I might book a session, do 100 songs. I'ma let you hear them just to prove you wrong. On track, now we going way up. Nu ska vi springa intervaller, alltså inte alls redo, men nu gör vi det ändå. Det är fredag, sen får man äta godis. Jag har sprungit i en kvart och vi har liksom gjort intervaller, jättejobbigt. Och jag är så stolt att vi har klarat det, vi är bäst. Oj, nu är jag skakig. Alltså jag måste visa mitt hår, hörni. Jag kan säga så här, jag är inte en snygging på gymmet. Tada! Alltså mitt hår nu, det är som att jag har duschat. Ja. Alltså jag visste inte om man skulle svätta så mycket, men tro mig, det går. Det går, men nu är vi klara. Fy fan vad skönt. Jag har tränat, jag har duschat. För att hår är all stress. Och sen var jag och Elin tvungen att sticka iväg och köpa kompostgaller till valpen. För att jag ska ha det, så man ska avskärma lite så. Så det har vi köpt nu. Och nu ska vi faktiskt åka och titta på valpen. Alltså jag har ju sett dem för 2 veckor sedan. Så nu kommer de vara mycket, mycket större. Och jag är så excited. Så nu ska vi åka dit. Alltså, det är ett hav av hundar. Och alltså alla är så busiga. Och så kommer min lilla korv här. Och bara är så lugn. En liten valphög. Ja men verkligen, alltså man dör ju helt sen. Oj! Jo, vi ses på onsdag. Klockan, vad var det nu igen? 2:30. Jag
alltså jag vill bara ha valpar runt mig hela tiden. Men hörni, jag har helt glömt att berätta en sak. Jag ska, här står min bil, och jag ska idag sälja min bil. Alltså det här är ju en jättestor nyhet, men jag har bara inte sagt det. Jag har haft så himla mycket idag, det var så mycket stress. Men jag är här nu och ska sälja min bil. Och jag kommer typ börja grina, för att jag har så separationsångest. Jag älskar den här bilen, men jag ska sälja den. Jag kan förklara sen varför, för nu måste jag in på mötet och signa alla papper. Men jag typ lite såhär, det vill typ inte. Kommer du? Här är det. Går åt andra hållet. Då var det här gjort då. Då lämnar vi min pärla här. Jag mår jättedåligt faktiskt. Det här var inte kul. Nu åker vi hem. Det här var inte roligt. Jag skulle kunna börja grina nu. Nu ska jag börja gråta. Åh gud. Jag ska ta ut busen på en lite längre promenix. Det regnar såklart. Jajamän. Men det känns som att jag har gjort mycket idag. Jag känner mig väldigt, fan vad trött jag är på att inte skärpa på den här kameran. Jag inte skärpa, alltså jag måste kolla om jag har gjort någon inställning. Jag är så oteknisk. Men, vad ska jag säga? Men jag har gjort så mycket idag känns det som. Så jag känner mig ganska slut. Verkligen. Så nu ska det bli skönt att bara gå liksom ut här i parken. Ta bilen på en lite längre promis. Bara andas lite. Lite luft. Lite luft. För det är fredag idag. Så jag tänkte dra. Jag skulle precis säga att jag tänkte åka och handla sen, men det kan jag absolut inte göra. Jag har ju fan ingen bil. Det blir beställningsmat. Jag tänkte vi skulle göra tacos ikväll, men då kan jag absolut inte bli tacos ikväll. För jag har ingen bil, så jag kan inte åka och handla mat. Men vi tänkte i alla fall lite myskväll bara, att jag lagar lite mat, beställa mat och kolla på en film och bara mysa. På tal om såna här jävla ljud. Alltså det är det värsta jag vet. Om killar tror att tjejer såhär, men gud jag tycker det är så coolt med alla bilar och motorcyklar och sånt här som har massa jävla motorer och ljud som är trimmade och allt det här som är. Nej, jag hatar det. Finns inget värre. Kom Billy. Kiss, kiss. Kom, kom. Det finns inget värre än såna läten. Alltså mina öron exploderar. Jag hatar det. Hatar det så mycket. Som ni killar som kollar på det och gör det här. Tänk, vad säger man, trimmen, eller ta bort det här ljudet, för det är verkligen, nej det är så vidrigt, jag hatar det verkligen. Och med det så vill jag avsluta den här vloggen, lite hat, men onsdag, det är alltså fredag, nej det är lördag, söndag, måndag, tisdag, onsdag, det är 4 dagar kvar och sen femte dagen så får vi ta hem lille valpen och jag har fortfarande inte bestämt namn, det står mellan Cooper och Kunga och Teddy. Så jag ville ju döpa han till något så här gammalt namn, typ så här Bosse hade jag tänkt. Och så frågade jag Nick, vad tycker du om Bosse? Han bara, Bosse. Jag bara, abort mission. Nej, på engelska så blir liksom inte det så himla snyggt. Så jag behöver tänka om och tänkt såhär, okej, vi måste ha ett internationellt namn där han liksom kan uttala så det låter bra. Så vi har så mycket namn. Men nu har jag kommit fram till att jag gillar Teddy och Cooper mest, och han tycker mest om Cooper, men jag tycker mest om Teddy. Så vi får se vem som vinner. Eller jag gillar Cooper också, men då kommer vi kalla han för Coop, och då tänker jag Coop Forum, att man ska gå och handla på Coop. Men han, alltså han vet ju inte liksom riktigt det, han tänker att han är inte så inpräntad med Coop som jag är, för att han är inte svensk. Så ja, men jag hoppas det blir Teddy, vi får se. Han ser ju ut som en teddybjörn, så Teddy passar ju. Men Teddy är också ganska normal, tänker jag. Tänkte man, skitsamma, jag slutar babbla. Nu ska jag ut och gå med Bailey. Tack för att ni kollade på videon. Puss och kram. Mwah.